Vi skal fixa High CPU. Linus ska kunna streama. Vad tycker ni om mitt hår? Jag har fått det idag. Har du fått ditt hår idag? Jag har fått färgen i mitt hår, okej? Okay? Det lägger som fan. Ja, den får jag fixa sen också. Jag måste fixa hela hans stream sen. Ja, men då tar man, nej, det gör man här nere. Aktivitetshanteraren. Var det så att man ska kunna se min? Ser du pappas? You see that error come again? So, in the text manager, click details. Linus, du kan inte fixa det. Very slow. Vänta, you can, you, information. So, if you can see here, in the text manager, you must find the OBS right here. Just right click and the set priority. I'm using high. Set priority. Fan. Ange prioritet. Yes. Above normal is good too. But I said in the hike, so you can click that. Make sure the priority is high. You can close it. So my PC just. Yeah, so we can say out. Sometimes show up the warning and sometimes. Lagga va? Not. Det laggar inte, heller var. Det ska inte vara en. Jag har fixat ditt OBS, Linus. Fuck you. Fuck you. No. Testa något. Bara streama lite, jag ska se om det funkar, okej? Jo. Fuck you. Fuck you. Fuck you. No. Det laggar inte. Det laggar inte, Linus. Linus, det laggar inte. Oh fan, jag står här vid Kalling. Fuck yes, det laggar inte. Det laggar inte, det laggar inte. Linus, jag har fixat ditt OBS. Men det laggar på mig. Va? När du ja, det är när du spelar. Men det kommer du inte göra sen när du kopplar in en andra skärm, Linus, så du får dina 100 FPS. Linus, ja. Det kommer du inte göra sen, okej? Okay? Hur vet du det? Om du gör det sen så fixar jag åt dig, okej? Okay? Men nu kan du stänga CS och stäng ner OBS. Men stäng ner CS helt, annars kommer det vara fucked annars. Sluta streama.